Lyssnar du något på sonens podd där om Blåvitt? Inte mycket, nej. Inte för att jag tycker att det är kul, men jag är för oteknisk och hålla på med sånt. Jag vet inte hur man förringar grejerna. Vet du namnet på podden? Ja, den heter ju Hästen, björnen och grisen eller något. Ja, det är tillräckligt nära.